Så ja, välkommen till kanalen igen idag. Och idag tänkte jag snacka om Tales of Arise. Ett spel, ett rollspel som är dundor, undor och dundor igen. Och det jag tänkte säga om spelet är att det bästa ni kan göra är att köpa det. Det är bara att köpa det, lägga tid på det, lyssna på det, ta sig igenom det och försöka förstå sig på spelet som är under dundor. Och för idag så tror jag detta är allt jag har att dela med mig. Och kanske framöver bjuder jag på mer. Och jag tackar för mig idag. Peace.